jag föräldrar och jag hade göra han började ju liten värphud, det var man så glad. Nej, det var ju det var man så glad att komma till sin egendom, alltså det är ju med det. Ja, han skulle komma för länge sedan. Då kom han där och så till nya utskrivningsmässa. Och sen kom en liten och sen kom en jättefin liten påstående och han var bestämd. Så kom han där vet du, så låg sig ner. Då upp jag så skopdörren, det är Thomas, nej strunt det är Thomas, han låg ju där på golvet. Så sitter han där. Så sitter han där, sen. Han var bara, han satt sig ner och slog sig ner på kylskåpsbordet. Och satt sig ner där. För det han är på Ola sin vardag så. Det är inte det jag är på att jag ska ta min lilla hjärna. Jag ska på ta, det är inget, nej. Det är omöjligt. Det är som en pådagscykeln över golvet. Hur kan det stå med in över golvet? Är det ganska jag som bara sitta och kolla? Nej, det är omöjligt. Hon bara sitta och kolla på in över golvet först. Sen här. Det är ju hans helvete. Det var sen. Det var en högre vet du. Då kom man här. Och så det gör han här. Vad jag gör han då? Han får slå sig ner på höstbordet. Och satte sig där. Jag kom hem innan. Så slog han ner här på höstbordet. Då kom han här. Så kom det som innan vi gav. Då slog han ner sig där. Då sa det nej alltså. Det är omöjligt, sa han. Han var så himla ut på skolan. Och Göran och jag, vi gillar honom till exempel. Jag gör det alltså. Då sitter han sig där och kollar sig. Nej, det var inte kul alltså. Det är omöjligt. Sen. Och sen kom David. Och då kom en gammal husson. Och städa lägenheten. Och sen vad gör han då? Då kom fru Hammerlin. Kommer hans fru Hammerlin. Då kommer Göran här. Då kommer han här. Och då är det gött att soppa. Nej, jag ska verkligen störa dig alltså. Jag sa i det gör det vi ska få riktigt batalj. Sprit och sen gå till ungdomsmässan alltså. Det är ju omöjligt, det står roligt alltså. Här kommer Manta, hon bara sitter sig och kollar på killen gav sig. Det tycker jag inte är bra alltså, nej. Vad då sen är det här? Vad gör Manta nu? Alltså? Hon var så sin ner. Hon var säker där och kollade. Där går Fred. Han är ju en hjärna. Han var så glad hjärna. Alltså han var så glad. Han kunde ta på sin egen otiviset hörn alltså. Nej. Då kommer han där. Håkan Hellström. Så sitter han där. Vad gör han då? Jag tittar på Ginneregård. Jo, det är inga saker vet du. Nej, det är ju han skulle sitta här då. Det är det.
Det var en helt det var ju det beginnande gav han stod på börsmiddag. Sitter man på där. Det där är riktigt intressant. Det där. Då sitter jag längst fram. Då sitter jag där och kommer släppa inte in mig i vakten. Då kommer han in där på konserthuset. Och där sitter han. En liten dvärghuvud. Där det var en liten solglasögon. Det var mannens uggla. Då vet jag vad jag ska göra. Så det är domare. Jag ska göra. Han älskar det här. Han älskar det här. Jo, han älskar det här. Så jag var en egen showroom. Gör det ja. Så gör han var så, han är så glad gör han. Han skulle gå på sig, han skulle gå på fridejt alltså. Och du spelar det vackert. För det gör han och frödoppet. Och det är intressant för oss. Vad tror du? Skulle du gå på sig med din fru eller tror du detta? Nej, alltså, nej. Vi bara återvinner det här detta alltså. Vi ger nog det. Nej. Vi bockar bara turnera och gör. Han älskar. Han älskar. Han låter suska upp dörren. Då sitter jag där. Vad jag gör då? Då sitter han där på fönstret. Då sitter han där och kollar. Där sitter Gina i gabeln. På jobbet för det barnplay. Det är omöjligt alltså. Nej. Alltså Elin gör han älskar att lyssna på musik. Ja. Så det är han här vad han gör. Vad gör han då? Han kommer in där. Och så ser ner på en liten höjdbastol alltså. Och vad jag gör han då? Jo, han satt sig ner och kollade köksbordet. Där sitter Göran där. Vad jag gör han då? Jo, han sitter ner och kollar. Det där är riktigt fin liten underbudstjänst. Det var ingen mer för han var så himla glad. Då gick han till David. Och han älskar ju honom. Och själv, då kommer jag och göra och berätta hur det går till. Han älskar att utmana alla på en rotansturné. Och Magda, hon bara sitter sig. Hon bara sitter där och kollar på en jättefin bröllopsfoto. Han älskar. Han älskar mycket. Han lilla sorten som sitter i bröllopsbordet sånt där. Och det är det han inte om. Som det går kring och det som en liten så. Och det var för Hamelin också. Och han älskar det. Då visste jag att jag gör att han är så glad. Han tycker jag egentligen springer hela vägen efter Göran. Han älskar det. Jo, han älskar det. Då gick jag Göran, ja du. Alltså då gick jag Göran jobbigt. Då gick han där. Vad jag gör då? Då sökte sig ner. På köksbordet. Där ligger Thomas. Jag sitter där och kollar efter en fin present. Då gick han där. Då gick någon där. Och så sin hit. På bröllopsfotot. Det var inte bra alltså. Det var det kul alltså. Det var ingen kul.
Han älskar det. Och han älskar att åka på förtalsturné. Och det gör han, vet du. Det kan till exempel bli fina byxor. Han får byxor. Du är vegan. Som bland andra barn. Veganer? Nej. Veganer. Jag sitter på Älvdalsborg och Bjärnbygge och så. Hon sitter i sina bröllopsklänningar. Och Benjamin, han bara sitter sig till en rolig hattkostym. Och det gör saker med det. Hon är rolig. Alltså gör han älskar det. Och han är så glad. För att jag och Göran, vi älskar att vara med. Och den fina talangen. För vi älskar att vara på talangen. Alltså det är så roligt. Och så Bianca hon bara sitter sig och stirrar på den och Fanny och sitter där. Sina fina bröllopsklänningar. Om han är där. Jag som är böken med ett par ringar. Det är kanonigt alltså. Åh, Jesus hammaren alltså. Är du nu med? Ja, så gå på dig. Alltså Göran och Jan och min skocknära. Om du är välkommen. Alltså Fångsby kommer boka din biljetter. Alltså det är omöjligt alltså. Och det är boka biljetter. Familjen, barn, föräldrar kan inte föda på egen Göran. Vi älskar besökare. Vi älskar besökare. Då kommer du ta med dig Bianca i glas och eller Benjamin i glas. Ta med dig David. Han älskar att komma hit. Att underhållas. Och en liten. Jo, David, han går till jobb. Där sitter en liten grabb med glasögon. Där sitter grabben där. Vad gör han då? Jo, han var hälsningen. Och så sitter på köksbordet. Nej, det var inte, det var ingen bra för mig alltså. Jag med inga bekymmer. Det var ingenting för detta. Jag såg upp turné med mina göra. Vi älskar turnéer. Jag göra. Åker ni med? Jag sa ja. Alltså han har älskat att vara med på tv-programmet. Alltså det är barnprogram. Ja, nu ska vi älskar att vara med på ett barnprogram, vet du. Han älskar det. Då kom det där, han började jobba på sånglov i Svanberg. Hon älskar inte det. Boken är berättad vi, vet du bara, boken berättad. Premiär på kanalen, men du får lägga på länken, tänk på en video. Hör in sen. Mitt namn är föräldrar och det här är i Göran alltså. Boken är med hjärnan. Hon var bra. Vi ses nästa. Vi ser på en sak, kör på min Instagram, för kanske. Och för mig här. Eller hur gärna? Vi tar oss ut i Göran. Han älskar ner, han älskar ner, han älskar ner. Det är så roligt. Jag är desperat, det är gärna. Vi känner alltså. Vi ska gå på sig, vi ska gå dit. Han ska gå fiskshoppa. Jag gör fiskshoppa. Hon gör en gång. Och hon är bästa. Vi älskar, vi gillar.